Hej allihopa och välkomna tillbaka. Här har jag slängt ihop ett litet klipp om det här med ytbehandlingen som jag nämnde om tidigare. Och varför jag gör så här att jag pratar i efterhand och visar lite bilder som ni ser just nu. Det är för att när man gör den här ytbehandlingen så ser man ut så här. Och då är det inte så lätt att prata, så därför gör vi på det här viset. Så tänk på säkerheten, tumma inte på det utan använd skyddsglasögon och skyddsmask, för detta är kemikalier och farliga ämnen. Så tänk på det när ni gör detta. I alla fall, det ni såg innan precis bilderna, det var ju när det var färdig och ytbehandlad och gulreducerad som ni såg innan. Det här ni ser nu precis, det är hur det har sett ut innan. Det har varit rostigt och vidare, och för att få bort rosten så använder jag mig av saltsyra. Och när ni använder er av saltsyra, gör det utomhus eller i ventilerat utrymme. Jag gör mitt utomhus och även då har jag skyddsutrustning och skyddsmask. Så att tänk på det. Vi går väl egentligen direkt vidare här, så får ni se när jag kör lite grejer i saltsyran hur det ser ut innan och direkt efter. Så vi kör vidare, får ni se. Som ni ser så fräser det rätt så gott där. Och det är ju rosten som löses upp. Det är rätt så häftig reaktion när man tittar på det. Men det här gjorde jag ju tidigare i år också. Så det är ett gammalt klipp jag visade. Kanske därför ni ser snön runt omkring. Men strunt i det. Här så ser ni direkt efter, så tar jag upp den efter några minuter. Kanske 5 minuter. Och då ser man att all rost har försvunnit. Och då är den ju färdig för att försinka då. Det jag ska säga med att det jag gör direkt efter jag tagit ut den ur saltsyrabadet, det är att doppa det i bikarbonat. Som jag har direkt, alltså som jag har jämte i en balja. Jag brukar blanda ungefär, säg att det är 4 liter så är det 4 matskedar, 5 liter, 5 matskedar och så vidare. Och det är för att neutralisera saltsyran. Och då ser man också när man doppar det i det att det fräser till. Och sen så är det ju neutraliserat och ofarligt att ta i det. Och då går jag direkt vidare till och försinka det, för att det börjar ju rosta omgående. Det ni så här precis var när det låg i zinkbadet. Och här ser ni slutresultatet då när det är färdigbehandlat och gulreducerat. Ser man hur fint det bara blir. Men vi går vidare direkt, så ska jag visa er från start till stopp här egentligen hur det går tillväga. Och då var det dags för den här lilla bulten och bli fin. Där stoppar jag den i saltsyran och har den i där i kanske 10 minuter eller någonting. Och där har det gått ungefär 10 minuter, så nu är det dags att doppa det i vatten blandat med bikarbonat. Och där ser ni också att det fräser till, och det som händer är att den neutraliserar och saltsyran försvinner, och då är den helt ofarlig att ta i. Och jag har den i kanske i 10 sekunder tills man ser att det slutar bubbla runt bulten. Och det jag gör sen här efter är att jag kör destillerat vatten och sprutar på den, just bara för att få bort alla föroreningar och avlagringar, tänker jag mig. Men det behöver man inte göra om man vill, men jag gör så i alla fall. Och sen när man har gjort det så är det snabbt som fasen in i zinkbadet där innan det börjar rosta. Och det ni ser här egentligen, det är de här 2 grejerna jag använder. Det är zinkvätskan där, och sen har ni aggregatet som ska kopplas. Och sen den som ser ut som den motorolja, det är pacificeringsvätskan. Så det är bara de 2 grejerna man använder sig av egentligen där. Här ser man efter 3 minuter ungefär så är han redan försinkad. Det går fort.
Det är en annan som är i. Som är färdig. Så, då ska vi se. Nu är den här färdig och försinkas. Vi ser vad jag kan. Jag säger såklart fel Ja, men där. det är Den för är ju redan bråttom. försinkad. Den ska pacificeras nu. Få i den i vätskan där, ska vi se. Så ser den ut. Så. Ner i vätskan. Och där ska den då vara i 2 minuter ungefär. Och tänka på är att röra fram och tillbaka försiktigt med små rörelser. Så man inte gör det för snabbt utan fram och tillbaka. Små rörelser. Och där har det gått 2 minuter. Och då ser ni, så ser den ut. Nu ser man inte det där gula riktigt, men när den får torka till riktigt, då ser man hur gul och fin den är. Och det var en liten kort video där om ytbehandlingen. Hoppas ni tyckte det var lärorikt och intressant framförallt. Tack för att ni tittade och hoppas att nästa video som kommer upp ska handla lite mer om mek. Jag väntar fortfarande på saker som ska komma bland annat från pulverlackeringen. Och då kan man börja sätta ihop lite grejer. Men till dess, ha det gött och på återseende!